Det är ett nytt litet en ny anläggning som vi har gjort här på KMT, och här så har vi fått en liten utveckling, kan man säga, av det vi har i KMT:s anläggning gällande gruppträning då. Så det är lite styrketräning kombinerat med lite mer högintensiv träning också då. Vi kör en 5 3 2 1. Ja. Du är lite spinninginstruktör och lite så, men du vill växla lite grann för lite omväxling här med boxen. Ja, det här är ju den bästa träningen tycker jag. Jag tycker det är roligt och man kan ta ut sig så mycket som man själv vill. Och det är både kondition och styrka, och man kan komplettera upp till det man brukar göra. Om jag, ja, brukar springa och cykla och simma och åka skidor och ja, även gå på danspass och sådär. Men ja, det är en bra träning. Du känner att du höjer lite tillsammans med den andra träningen du gör då? Ja, absolut. Det är hög kvalitet och det händer mycket på kort tid. Man märker att det ger resultat. Det är kul. Är det därför man ska träna här? Ja, det ska man. Det är, på kort tid så ja, det märks jättefort att man blir bättre på att göra armhävningar eller upphopp eller kasta en boll eller så. Om man nu gillar att mäta vad man presterar. Det gör jag. Lite grann, man tävlar ju mot sig själv lite grann. Ja, absolut. Ja, men det är ju det jag menar, att man kan ja, men kunde göra 5 armhävningar i förra veckan, så kanske man kan göra 10 om 2 veckor. Ja, det är kul. Hur kommer det sig att du tränar i boxen? Jag behövde något lite nytt, testa något annat än gymmet. Jag tycker det är kul med gruppträning. Ja. Hur länge har du kört här då? Sen nyår, sen de drog igång. Har jag varit med, och först har de så här provat på 3 gånger och sen tecknar mig för det. Och det ångrar jag inte. Det är jävligt ärligt. Vad har du känt att du utvecklar någonting? Jo, men det har man väl. Alltså lite starkare, lite uthålligare. Ja, nej. Sen är det gött gäng. Bra ledare. Ja, perfekt helt enkelt. Jag har hållit på med löpning förut. Medel- och långdistans. Så det har jag tävlat i också. Men inte längre då, för det är ett antal år sedan nu. Så. Tränar du boxen här? Ser du om träningen? Den är varierande och utmanande. Varje pass ser olika ut. Och det är ju det som är kul tycker jag. Man vet aldrig vad som väntar en. Det är överraskningar jämt. Och man har hela tiden något att lära sig. Ständigt. Och du lägger det att du kör slut bara varje gång eller? Ja, dagsformen får väl avgöra, men man försöker ju ge det man kan i alla fall. Men vad är det som är kul med den här träningen då, som du tycker? Grejer som man aldrig har gjort förut. Skivstång och sånt där som är lite mer än förut. Lyfta och våga lyfta lite tyngre och våga göra saker. För de här tränarna, de får en att våga göra saker. Vi har skivstänger, vi har lite kettlebells, vi har boxer och happrep och roddmaskiner. Så det är egentligen en mer styrketräning som man kan säga. Både från en gruppperspektiv, men även mer i gymmiljön också. Då. Så det. Det går att trycka ändra på konditionssidan här eller på styrkesidan alltså? Ja, precis. Man kan, vi har ju lite olika fokus, olika dagar har vi. Där vi har, man kan säga att vi har måndag, onsdag och fredag har vi lite mer fokus på styrketräning skulle man kunna säga. Och sen så har vi tisdag och torsdag så är det lite mer uthållighetsinriktat. Sen så har vi även lördag och söndag då, som är, det är lite delade, lite, ja, men lite delat med både styrka och lite uthållighet då. Det ska vara lite lättare så alla typer av hur långt man har kommit i träningen så man kan hoppa på. Ja, precis. Vi har ju som en, man kan säga att vi som är huvudtränare, vi har ju ett, vi skriver ihop en programmering kan man säga, så det följer en utveckling i träningen. Men sen så är det ju så att oavsett vilken typ av nivå individen är på, om det kommer en ny eller någon som har varit med, så lägger vi alltid övningar och sånt efter varje person som är med då. Så alla kan ju vara med.
Det är ju utveckling, om vi säger, ändrar man upp KMTI så är det gym eller, ja, det är massor av olika, men jämför lite grann då. Nej, men när man anser, vi har ju den här grupp, på KMTI så har vi ju en gymdel kan man säga, sen så är det gruppträningsdelen. Sen så har vi ju sett att de senare åren så har vi ju sett att gruppträningen går ju bra, så är det ju. Det är många som tycker det är kul. Sen så har vi även gymdelen, om vi säger så. Det är också en bra del, men samtidigt så är det många från gruppträningen som inte vill över i gymträningen, även om de kanske egentligen skulle vilja. Och då ser man det att vi, här har vi försökt att mixa lite mer så att vi hjälper dem med olika delar inom just styrketräning, fast i en gruppträningsmiljö skulle man kunna säga. Alltså vi har ju skivstänger och allt det här, så att man kan köra mer, vad ska man säga, traditionell gymträning, men även kombinerat med lite mer gruppaktiviteter som många tycker är kul. Och när man kör ett i grupp så blir det ju roligare för folk, och jag tycker att det är roligare att vara med. Ja, idag har vi har två delar idag. Idag är det ju fredag, så vi har idag är det fokus på höftfällningar och lite dragövningar. Idag har vi just inga dragövningar, men mycket fokus på höftfällning i en styrkedel. Och höftfällningar är ju oftast olika typer av marklyft som man kan göra. Just för att få med, sen kan man ha lite när man drar upp benen och gör så att åt andra hållet också då. Men själva styrkedelen är ju oftast marklyft, eller den delen som blir i en höftfällning. Sen så har vi efter det passet så har vi ju det som står här, och då har vi ju mer fokus på, det kan ju vara även inspiration eller delar av de här höftfällningarna eller helt andra moment där man kan få en mer pulshöjande del. Och där har vi, nu har vi styrkevändning. Sen har vi knäböj, och sen så har vi knäböj fram, sen så har vi burpees och så har vi boxhopp. Så det är just för att skjuta pulsen i slutet av passet, men i början handlar det om att få lite mer kontroll och styrka. Och det här är det som är lite enklare för individer att göra. Tänk att ni väljer en vikt som kanske är bra till 8, det är ganska lagom. 7-8. Det är ju ett sätt för de som tränar att kunna utveckla sin egen träning också. Ja, absolut. Alltså, det har ju möjlighet. Och ni får ju liksom möjlighet att, när det kommer med vikter och såna här saker, att de får känna lite grann vart de är i början. Och nu har vi ju en sån period där vi har gått tillbaka till ganska många repetitioner för att få en mer inlärning av rörelser och liksom få kontroll på det. Och då kan vi också vara fram. Ja, för det är viktigt, kan man inte göra en rörelse korrekt med en lätt vikt och sen lägga på mer vikt, då ökar ju riskerna att det blir något tokigt ganska snabbt då. Och därför är det bra att därför har vi liksom ett sånt tänk i programmeringen också utöver träningseffekt, att man ska få en mer inlärning i det hela också då.